1338. Två uthyrningsfirmor tar i kronor för att hyra en båt med förare i x timmar enligt grafen i figuren. Så vi har A och B. Det är inte så lätt att se, men hoppas att ni ser det ändå med er bok då. Ska vi titta. Frågan är, bestäm K och M för linje A. Så K och M för linje A, ni måste tänka att varje steg, alltså varje steg, så ser jag så där. Så ser jag där. Så ungefär ett och ett halvt där. Men nej, det är ett och ett halvt. Så varje steg så har jag ett och ett halvt. Så börjar jag 2000 och sen 3000, 3500. Så jag har gått upp 1500. Så k-värde på den. Ja, frågan är då, här är k-värde på den. Är k? Ja, är 1500. Och n-värde på den hittar ni hela tiden i här. I axeln. Och här är den där. Punkten där. Och det är det 2000. Det är startvärde 2000. Det betyder att de hyr ut 2000 först och sen man ska betala 1500 varje timme. Betyder det. Och det här är B. Vi tar en annan penna. Här har vi B. Skulle bestämma ekvation för linje A. Så linje A. Skriver jag A där då så att ni ser. Ekvation för den är 1500x plus. Oj. Vad händer nu? Nu har jag skrivit lite bättre. Det är A. Y är lika med 1500x. Alltså varje timme. Om det är position av A som är 2000 kronor. Man pratar om pengarna. C bestämmer ekvationen för linje B. Och då ska man titta varje steg. Så. Och då ökar den. 1000. Så betyder K är 1000. Och M börjar man i 4000. Så ska vi i C nu då. C. Skriver jag C här. C. Och det är B. Pratar om. I är lika med 4000 från första början. Låt. 1000 varje timme. Men man måste betala 4000. Det är position från första början. Och det, hur stor är skillnaden i pris mellan A och B? Om du hyr en båt 7 timmar. Så vi måste använda A. Vi ska använda A där. Det. Det är frågan. Så A. 7 timmar. I är lika med. Aha. Vad är det som händer? I är lika med. Det verkar min smartboard. Jag vill inte vara vän med mig idag. Så jag har skrivit här. Nu det är A. Om ni ser här. I är lika med 1500 gånger 7 plus 2000. Därför det är den de vill ha. Varje timme. Och B nu då. I är lika med 1000 gånger 7 plus 4000 från första början. Vi skulle kolla hur mycket skillnaden mellan dem då. Vi kollar. Så har vi den här. 15 gånger 7. 35. 10500. Så har vi 10500 plus 2000. Så det är 12500. Blir det. Kronor. Om man pratar om kronor. Och den här har vi 7000. 1000 gånger 7 är 7000 plus 4 är det 11000. Det betyder att det lönar sig att hyra B trots att man har högre deposition. Det är redan i 4 timmar, så ser ni här, det är redan i 4 timmar, de är redan lika.
Så efter 4 timmar så det är billigare att ha den B. Trots att de har högre startvärde, det kostar inte lika mycket att hyra varje timme. Det är därför att det är billigare att, efter 7 timmar, det är billigare att, i 7 timmar, det är billigare att hyra B än att hyra A. Det är 1500 skillnader. Det är gott mått. Om man är hungrig efter båtturen så går man och äter. Så har man 1500 lägga till maten då.